Okej, jag har då jobbat med uppgiften upptäck sambandet. Och i den uppgiften så ska vi undersöka sambandet mellan arna i en kvadrat med sidan en längdenhet. Och den delas då in i område A och B av grafen till en potensfunktion f av x lika med p upphöjt till x, där p ska vara större än 0. Och först så skulle man räkna ut olika värden på p, se hur förhållandet ändras. Och det gjorde jag genom att integrera de här områdena med massa olika integraler blev det då. Och fick då att p är lika med f för alla de värden på p jag räknade ut. Sen så skulle jag formulera en sats om hur areaförhållandet beror av p. Och gjorde jag också genom att integrera. Och då fick jag fram att genom att integrera arean för a och arean för b så kunde jag då dela de här med varandra för att få förhållandet. Och det blev då f lika med p. Och genom att kontrollera det så är ju arean för en kvadrat med en sidan en längdenhet 1. Och plusar man ihop de här arorna så blir det 1. Och det här gjorde jag också i algebra. Och då ser man punkten i ritområde 2 är PF. Så på x-axeln så är det P och y-axeln F. Och när jag då ändrar värdet på P så ser vi att F och P antar samma värde hela tiden. När P är större än 0. Ja. Ser ni här? F och P är lika hela tiden. Och jag skulle sen kontrollera om det här stämde för en rektangel med sidorna A och A upphöjt till P. Och jag integrerade då likadant fast jag ändrade gränserna till 0 och P. Och delade de här med varann och fick F lika med P. Så det stämde ju. Men jag kollade det i algebra också. Och med glidare för P och A då. Med samma punkt i ritområde 2. Och ändrar man P så ser vi att punkten beter sig likadant. I den här med sidan A och A uppe till P. Och ändrar vi A här ser vi att punkten där inte påverkas. Därför så kan vi se att värdet på A påverkar inte det här sambandet. Därför kommer P alltid vara lika med F när P är större än 0. Och de metoderna då här då, att använda algebra och integrera för hand, så var det ju mycket smidigare att använda algebra. För alla dessa integraler tog väldigt lång tid att skriva och det var väldigt, ja, inte smidigt kan man säga. Medan algebra gör det här väldigt snabbt med de här glidarna och allting. Så jag skulle rekommendera att använda algebra för att lösa den här uppgiften. Tack, det var allt jag hade.